Ja, hörni, välkomna till dagens avsnitt. Idag är Svante och jag ute och kampar. Ja, för fan, det är vildmarken. Vildmarkskillarna. Ja. Hörru, vi ska snacka lite G-chock, 40 år. Ja. Och du är ju Mr. G-chock. Ja, i alla det fall vet. I det här området. Ja, det kanske man kan säga, men jag gillar ju G-chock. Ja. Det är ju den ultimata klockan egentligen. Jag brukar skoja med folk och säga, har man ingen G-chock i samlingen, då har man ingen klocksamling. Nej, precis. Och det som är så kul med G-chock, det är prisvärt och man kan ha det med sig överallt. Ja, det är också en jävligt schysst biter liksom, som sagt. Det går ju att köra här ute i skogen och det går ju att gymma och det går allt möjligt med. Ja, men man kan bada mer utomlands och man blir aldrig rånad på det. Nej. Och sådana saker. Vad kör du idag då? Wrist check? Jag kör Bruce Lee. MRG:n här. Den har jag haft på mig nästan hela perioden när vi har hållit på och rivit Globen-butiken här, så att... Ja, den där är ju kunglig. Så att, den var med i första avsnittet av hela klockkanalen, tror jag. Ja, det stämmer. Så att, det är en av mina absoluta favoriter. Det är en av mina absoluta favoriter också. Så att, den använder jag till allt. Ja. Och sen den tål ju att användas. Ja, snygg också. Jag har ju den här sköna. Ja. Som jag är helt nöjd med. Oken är lite metall där. Mm. Så att, Den här gröna färgen gillar jag som fan. Sen är det ju ganska kul för folk som samlar på G-chock och de gör ju så mycket olika liksom, nischer. Mm. Med Casio ett ganska brett märke om man tar deras modellprogram med Edifice lite mer kostym och kontorsklockor. De har ProTrek för fjällvandrarna och G-chock för lite tuffare tag. De har det här vintage som tyckte var så kul när Casio kom och sa fan, det här det ska rikta sig till ungdomar mellan 15 och 22 år. Mm. De första 20 vi sålde var alla över 40. Fan, sån där hade jag när jag var liten. Och sen så började jag rycka i baguetten och så började man titta i lådorna och hitta på så här gamla modeller. Ja, men de flesta har ju haft, i alla fall folk i vår ålder, har haft en Casio när man växte upp. När vi miniräknaren kom jag ihåg. Jag köpte på alla vägen på någon butik när jag var 12 eller något. Ja, så att det finns ju så kul. Men jag har väl fastnat mycket för G-chock själv. Och dels det är klockor man kan ha med sig överallt. Du kan använda, du behöver aldrig vara rädd och slå sönder dem. Ja. Hur börjar det här intresset för dig? För det är ju både liksom, det är mycket i Japan liksom över det som du har haft i butiken och Grand Seiko. Ja, man kan säga det väcktes nog till liv några år efter urmakarskolan. För att när man gick på urmakarskolan, då pratade man ju nästan uteslutande bara mekaniska klockor. Och Omega-gänget satt där och de som hade siktet inställt på Rolex satt där. Och, men sen, man måste ju titta lite bredare och rent praktiskt hur man använder klockor. Så jag menar, tekniken i Casio och Seiko, om man tar japanska företag, de många gånger känns det som de ligger 30 år före Schweiz när det gäller innovationer. Ja, visst. Och det kan man ju även... Casio har ju inga mekaniska klockor. Det är ju bara kvarts allting. Mm. Digitalt eller analogt, men batteri eller uppladdningsbart med solceller. Seiko, om man tar det som märke, så de spänner ju över ett mycket större område med billiga kvartsur till high-end och masterpieces på Grand Seiko, om man säger det. Men tar man Casio, som de har ju hittat sin grej. Och sen det som jag tycker är kul med japanska företag, det är att de gör ju allting in-house. Mm. Sen även om de kanske har produktionslinjer i Malaysia eller i Bangkok eller i Thailand eller Singapore eller vad fan det är, så det är japaner som är övervakare. Japaner på plats och stoltheten över att liksom utveckla sina egna produkter. Och det var någon japaner någon gång som sa så här: "If we have a problem, we always have the solution." Mm. De kan inte skylla på någon under... Ja, just det. Leverantör som man kanske får höra ibland och sen yrkesstoltheten. Och jag menar, Casio har ju i många modeller, vi kan väl komma in på det lite senare, på
där man har tagit in sådana som har varit med i, med lite samurajaner och hantverksyrken som kanske inte finns på en normal klockfabrik. Mm. Har du varit och hälsat på någon av de här fabrikerna i Japan? Ja, jag har haft förmånen att ha varit i Japan 4 gånger. Och tre gånger med Seiko och en gång med Casio. Och Casio, det var ju en helt annan typ av fabrik när man gick in. Det var ju lite det här James Bond-stuket med de här gamla filmen. Man fick klä på sig speciella stövlar som var antistatiska. Det var antistatiskt golv. Sen en sån här vit räck, så lite labbmiljö, munskydd. Och man gick igenom en sluss där de tryckte och gjorde luften antistatisk och dammfri. Oh, jävlar. Men sen fick man ta med sig kameran in, så man fick ju gå där och fota och filma. Och det var ju på det här Yamagata Premium Production Line. Mm. Där de gör Oceanus, MTG, Mr. G, de här Madmaster, vissa moduler byggde de där. Och fan, vad coolt. Och det var ju en helt annan grej från att se det här mekaniska. Mm. Men det var robotar som producerade allting och med elektronik och sånt. Men sen när de skulle justera och montera på visare, då stod det ett gäng Tamagotchis där med olika sådana. De hade guld, silver och brons på vilken nivå, rangordning de hade. Okay. Och verkligen, vet, de kalibrerade in visarna och stämde av dem mot, för de, på vissa av de finare modellerna så har de ju en liten ljusel som går igenom ett hjul för allt. Varje gång sekundvisan passerar 60 så justerar den så att de alltid slår på index. Okay. Och det gäller även tim- och minutvisare. Timvisan blir ju bara en gång i var 12:e timme. Minutvisan är varje timme. Och så att det var ju så häftigt att se den biten utav klockindustrin. Jävlar, de måste ju producera ett gäng klockor alltså. Ja, det är lite kul, för alltid när man är på, jag har varit på ganska många fabriker under mitt yrkesliv. Mm. Så hur många klockor producerar ni får man ju aldrig ett svar på. Nej. Det spekuleras ju hejvilt om det är 1 miljon eller om det är 10 miljoner. Mm. Men enda gången vi har fått ett svar, det var när Molly och jag besökte Japan och fick vi titta in i Seikos där de gjorde kvartsverk. Mm. Och där sa de att de gjorde 90 miljoner urverk per år. Oj, Jesus. Och Seiko är ju stora på att sälja urverk till andra underleverantörer. Och det ser man ju ibland på gamla Casio också, att det sitter Miyota-verk i dem från Citizen. Så att de har ju inte alltid gjort sina analoga verk själva heller. Fan, det tror man ju. Eller det trodde jag. Ja, men sen var det ju jäkligt fascinerande och jag har några klipp jag kan skicka över till dig, men när man fick se på de här, de pratar om Ibe som uppfann första G-chocken och den här gällen som ligger runt, som idag sitter i skosulor på många löparskor för stötdämpningen är så jävla effektiv. Och då fick vi ju stå och släppa ett ägg från den här höjden ner på en, kan ha varit en centimeter tjock så här gummiplatta med den här gällen i, och ägget spricker inte. Och jag tänkte, det är trickfirmat, men de visade faktiskt att det var äkta ägg liksom. Så att det... Okay. So this film? Yeah. So this is a raw egg. Believe me. Yeah. Trust me. Are you sure? So, and I will drop it. Like this. Anyone else likes to try fresh egg? Cool. Och de här skakmaskinerna som testar dem för skakningar och G-krafter och vibrationer, och det var ju någon järnkula som sköt iväg klockorna och lite sådär, så att det är kul att få sett på riktigt. Ja, visst. Det här är fan ingen fejk. Sen deras museum får komma in och se den här första räknemaskinen de hade. Så den var ju mycket större än vad den här grillen är. Med rattar och en jävla vev och till att se. Till de hade de här som översatte språk och miniräknare och ja, men det har väl alla hört, de här remsan man hörde man hade när man var liten, så här, som de hade satt och plus och minus. Och så att Casio har ju en väldigt gedigen historik, fast på ganska kort tid jämfört med, ja, man pratar inte 1800-talet här, vi pratar ju 50, det här är ju efter andra världskriget. Och har tagit stora, man ska säga, kliv i den utvecklingen när det gäller från
titta på de här klockorna som såldes när Seiko och Casio kom med digitalur. Omega hade ju digitalur, Certina hade digitalur på 70-talet, men japanerna hade ju sånt försprång. Har de fortfarande, skulle jag vilja säga, på, när det gäller innovationer, när det gäller elektronik och den biten. Så att, sen tycker jag hela japanska samhället imponerar på mig. Kulturen, det är ordning och reda. Ja, väldigt vänligt folk också. Och har man ingen klocka så kan man ju ställa, kalibrera sin egen klocka om man går fel efter tågtidtabellen. För det jävla, det går ju på sekunden. Och det är så kul. Åker man till Japan och förmånen som jag har haft att få åka med på en sån här guidad tur med Seiko eller Casio. Det står inte, vi träffas runt 10-tiden. Nej. Mm. Samling i lobbyn 9.53, bussen avgår 9.55, ankomststation 10.02, tåget går 10.07. Mm. Det är så detaljerat. Ja, men det gillar man ju. Helt otroligt. Ja. Första gången jag var i Japan, då hade vi med ett gäng som var ifrån Grekland. Bussen åkte, så de blev kvar. Då lämnade de en japan som satte i en taxi. Fick de ansluta senare under dagen, men de bommade det första. Sen var det ingen som bommade. Det var skarpt. Alltså. Så där har varit när jag har turnerat och man ska mötas in i stan en viss tid. Musiker har väl kanske ibland en tendens till att ses som lite slackers. Ja, ska bara hämta lite mer ved här. Visst. Och då var det också så här, 11 ska bussen gå. De som inte var där fick ju då pröjsa till slut. Ja. Drog man det på lönen. Ja. Sen var det ju ingen som kom för sent efter det sen. Nej, men det är liksom, det är lite sakens natur och att det är respekt för andra. Och, verkligen. Och sen är det ganska kul att jobba med japaner kontra vissa andra länder. För att frågar man en japan någonting och de inte kan svara så är det alltid korrekt. Vi ska kolla upp det här och sen kommer en väldig utläggning om det gäller, vi ska fråga den här personen och så att vi svarar korrekt. Och ett minne, det är ju när vi var i Baselmässan för många år sedan med Jonsson och Molle. När Jonsson hade lyckats få till en intervju med Ibe. Mm. Och Ibe är ju så här kort, väldigt färgglad, men pratar ju väldigt lite engelska. Mm. Så där hade man fått förbereda från Jonssons sida frågorna. Så de skulle kunna ställa dem, översätta dem till japanska och fråga. Men frågorna ställdes och sen så svarar den här tolken om man säger. Och Well, the line can be drawn between the G-Shock that is shock resistant. Och sen Och han berättade hela sin story om hur han uppfann första G-chocken. Han höll på och slängde ut klockorna från fönstret på sitt hem på kvällstid. För att skulle något gå sönder så var ingen som skulle se det i princip. Sen har man ju haft förmånen, vi som är i Stockholm har ju haft, historiskt sett så har vi haft, kommer de med flyg så hamnar de ju i Stockholm. Mm. Och Casio hade ju sitt kontor i Hammarby Sjöstad. Okay. Så när de skickade ut några på lite besök Sverige och de var runt i Europa. Och då var ju Casio-kontoret stängt så jag fick ju äran att ta hand om dem här. Och hade med Tanida då som uppfann Frogman-klockan. Mm. Och det var en av de roligaste dagarna i mitt liv. Ja, jag kan tänka mig det. Han Tanida, han ser ju ut som en japansk Mick Jagger. Mm. Lite så här rockkedjor och skjorta, uppkavlade ärmar och cowboyboots. Och han är ju pensionär nu men har varit lite ambassadör för Casio. Mm. Så jag hade en kompis som körde ribbåt. Så jag tänkte, fan, bjuder man japaner? De har ju bott på alla fina hotell. Ätit på alla restauranger. Jag tog med dem ut till Saltsjöbaden. Mm. Så käkade vi lite lunch på Grand Hotel där på en uteservering de har nere. Mm. Sen stoppade vi ner med ribbåt och åkte ut. Åkte lite genom Stockholms skärgård här och de fick åka lite fort och sakta, titta på hus. Och så här bor vi i Sverige. Och det, kan man säga, om man pratar om svensk sommar så var det den dagen. Ja.
Ja, vad roligt. Vi åkte kortärmat och solen sken och perfekt. Och sen var vi hem till mig och tog en öl i trädgården för att visa hur man bor i Sverige och titta. Och sen blev vi utskjutsade till Fjäderholmarna där vi käkade lite skaldjur och drack lite svenska snapsar. Och, nice, vilken resa. Ja, och de var ju ganska ramsneda på slutet. Mm. Men de sa att de hade haft så jävla roligt att berätta för dem i Japan. Så det dröjde väl bara 10 dagar så kom det några chefer från Japan som ville göra samma grej. Och, men det kunde jag ju med varm hand lämna över till de som var ansvariga på Casio. Ja. Och de frågade du har lagt upp det för en smash. Ja, och hur fan ska man bräcka det där? Och så att då, det är så kul när man har träffat dem i Basel genom åren. Mm. Hello, Mr. Nilsson, och man hälsar och är artig och man byter visitkort och... Så det känns som att det är vänner för livet. Mm. Ja, men såklart. Andra företag, där kanske den säljare man hade har slutat eller de kontaktpersonerna klättrar vidare. Och det har ju varit andra vindar som blåser på schweiziska urindustrin mot den japanska. Mm. Och nu, ja, men det är ju lite så med Grand Seiko nu, men Casio är Casio. Mm. Och Seiko är Seiko. Det är jättekul tycker jag. Så att. Ja, men fan vad skoj. Du har ju dukat upp lite G-chockfest här som vi ska kika lite på. Men nu, när ska jag få korv undrar jag? Ja, men det måste ju ta sig lite det här så vi får grilla på perfekt löd här. Så att, ja. Ja, men klockan är inte 12. Nej, så att, jag har ju 10 minuter på mig. Ja, bra. Vad roligt. Få till lite så att det... Mm. Ja, jag är nyfiken på korven där. Den ser polsk, var det? Ja. Vi har en god vän i Södertälje som kommer från Polen och han har ju köper lite riktiga korvar ibland och så att det är livet. Ja, jag ser fram emot. Det bästa jag vet när jag är ledig, vi har goda vänner uppe i Värmland där. Vad vill ni äta? Jag vill grilla korv. Mm. Så att det har vi som tradition varje lunch. Ja. Det är så nice. Och vilken dag vi fick här då. Ja. Men det här är ju lite, istället för att se på tv, lite Bush Television. Mm. Ja, men alltså, det är ju lite meditativt ändå att stå och glo på elden här. Ja, för fan. Så att det är... Men om du sköter det här då, så går jag och sätter upp tältet. Ja, kanoners. Jag kommer säkert behöva hjälp. 2 man i ett enmanstält. Ja, det kommer bli härligt. Du berättar lite om det här svärdet som vi kollar på. Ja, det är ju lite... Många kanske tror att jag samlar på klockor, men jag jobbar ju med klockor hela dagarna. Mm. Så att för mig har inte klocksamlandet varit en stor grej. Så att, men jag blev ju lite medlurad av en kompis som också är intresserad. Så jag är ju med i MBTHK heter det. Okay. En japansk förening för lite samurajprylar. Coolt. Och den här Gazan, en av mina MRG. Jag hade ju fått tag på en sån klinga, ett kortare svärd. Som är tillverkad av samma Gazan-släkt. Så att därav Gazan-klockan och det här lila färgen de har där i den. Mm. Det är ju deras signatur. De hade ju, hur man lindade handtagen är ju en konst i sig. Så att ett samurajsvärd består av flera delar med... Ja. Det är en som gör själva klingan. Sen en som gör monteringen då med handtag och en som lindar. Och det är ju rockaskinn i det där under med speciella snören. Och sen har man det här som man säger, vi kallar det för slidskydd. Eller om man inte ska halka ut på svärdet, parerskydd eller man säger det. Det är sobar och så att det, men just klingan där, det är ju Gazan-familjen och det är de som har gjort arbetet på MRG-klockan. Mm, coolt. Den är väldigt fin här klockan. Som... Så, att, så jag har ju en, vi kommer ju titta på den också, med det här samurai-temat med mönstren med hammertone. Hur de har handknackat och tar man den här så är ju den ganska clean i boetten. De andra är ju arbetade och det är ju enorm yrkesskicklighet och det är ju samma om man tittar på gamla samurai-hjälmar eller sobas eller de här minuki som sitter i handtaget så man kunde spåra vilken stridsherre eller klan de tillhörde. Och det som imponerar på mig med det hantverket det är att när vi sitter och lagar klockor på vår egen verkstad idag. Ja. Det är i regel alltid 22 grader. Dammfritt, antistatiskt golv och rätt belysning. Och när de satt och gjorde det här för några hundra år sedan
bästa fall en fotogenlampa eller öppen eld eller så lite dagsljus. Och det kräver ju enormt tålamod och det tar lång tid att göra det. Ja, såklart. Och det finns ju roliga filmer att titta på bara hur de utvinner det här stålet för att göra. För skulle man ta svenskt stål och när de värmer och knackar och viker, då svenskt stål går ju av. Så att de har ju på ett ställe i Sverige där de, eller säger Japan, där de utvinner det här. Mm. Sen hur de bygger den här masugnen själva i lera och sen håller de ju på, de är ju 4 stycken gånger 2, så de är 2 skift som håller det där igång för att utvinna det här stålet. Och det är en speciell, där är rätt kolhalt och rätt med sand och de håller på och yrar och, så att det tar ju 4-5 dagar att bara utvinna järnet. Just det. Ja, och det är dygnet runt jobb som de har ju olika mästare som tittar på det. Och sen ska ju det bankas ut. Slipas, poleras och det. Så att det med ett samurajsvärd är ju ett jävla hantverk. Och jag sitter man och tittar själv när vi sitter och filar och polerar små grejer. Här har vi ju saker som är en meter långt rakblad. Mm. Och väl avvägt liksom, balanserat och polerat och det. Så det tycker jag har varit kul att sitta och läsa på. För ja, såklart. Sitter man och jobbar med klockor hela dagarna så... Jag är dålig på det här med att sitta på YouTube och sitta och googla på klockor en hel kväll. Det har jag lite... Jag jobbar med det hela dagarna. Ja, då vill man inte sitta hela kvällen. Nej, så det blir lite... Komma från jobbet ibland och sitta och googla på något annat eller... Mm. Nörda ner det, där kan man, det kan man väl ha ett riktigt kaninhål och hoppa i det där. Ja, vi har ju fantastiskt duktiga medlemmar som... Jag har varit på flera föreläsningar när de berättar om stål och hur de daterar gamla svärd. Och, fan, vad roligt. Och man får se grejer som ser nästan nytillverkade som är från 1100-1200-talet. Och jag har något svärd från 1600-talet och det tycker jag är häftigt. Det här som jag tittar på, Gazan som jag har, den är från 1800-talet. Men det är ju fortfarande samma hantverk. Mm. Och de gör ju fortfarande svärd i Japan på gammalt sätt. Och, så att det är inte på låtsas. Mm. Det tycker jag är lite kul. Och, sen har jag ju riktigt hantverk. Alltså, gör man rätt från början så är det ju liksom... Då kan du ju... Ja, men då håller det och då funkar det och då lirar det liksom. Absolut. Och sen har jag ju aldrig samlat klockor eller någonting i spekulation för att tjäna pengar på det. Nej. Köper för min egen skull. Det här tycker jag är kul. Ja, det är samma sen när jag läst på om det där och kunnat det, då försöker jag kanske sälja av och börja med nörda ner med något annat. Och, men det blir väl lite så här... Det är ett smalt område ändå. Mm. Det är inte så många som jag känner som håller på sitter och letar efter en speciell soba från en speciell japansk familj och, eller klan eller krigsherre eller period. Och. Jag köper för jag gillar det, tycker det är vackert. Mm. Och sen när man tittar sen till slut blir man ju klar. En del köper tavlor, en del köper samlar på vin eller champagne och det köper fälgar till bilen och ja, precis. Vissa bygger biorum så att det är tycker det är det som är så jäkla kul med Casio. Man kan köpa många Casio utan att lägga ner stora förmögenheter i det. Alla har ju sin lite story så där. Och tyckte de här som har kommit nu Mr. G 40-års jubileumsklockorna är jävligt coola. Ja, framför vanliga G-chockerna, de här 40-års jubileumsmodellerna. Sen gjorde de ju en MRG Frogman, men det fick vi bara en. Nej, förlåt, 2 till våra butiker. De sålde ju direkt. Ja, såklart. Men de vanliga är ju roliga så. Men sen har jag reste ju en del innan jag ljög för prästen och skaffade barn. Och, jag hade en G-chock som jag hade haft med runt en jäkla massa länder. Och träffade henne när vi var titta bergsgorillorna i Uganda. Mm. Han hade ingen klocka, våran guide. Så jag sa så här,
Jag var så jävla glad efter att jag fått se bergsgorillan. Så här, ta min klocka, säger jag. Tänkte jag kan köpa när jag kommer hem. Mm. Så här med facit i handen, sitter och tittar på bilder. Så jag hade kunnat skicka 5 nya till honom. Mm. Om jag hade fått tillbaka min klocka. Ja, visst. Det var inte värde. Den kostade 1298 kronor. Men den hade varit med på så jävla... Ja. Och den ångrar jag. Mm. Det är den enda gången jag ångrar att jag gjort av mig med en klocka. Men... Det som är roligt med klockor är att det blir en historia runt dem. Och då är det ju naturligtvis det som är värdet, inte pengen. Liksom. Men det där är lite som arvegods. Ja, precis. Det är ett affektionsvärde eller ett minnesvärde för mig som är noll för dig. Det är en plastbit som kostade ny 1298. Ja, du kanske hade betalt 300 för den. Mm. För mig så är den värd 10 000 bara för att det var och rest runt. Och ska man inte använda grejer så tycker inte jag, då ska man inte köpa det. Det är lite så försöker jag leva. Så att har man bara grejer som ligger, vad är det för glädje med det? Nej, allt ska användas. Du, vad tror du om polska korven? Är den klar eller? Vi får se hur den ligger i handen. Ja. Så att, testar du? Ja. Ja, G-Shock 40 år då. Du har ju lite prylar. Ja, men jag tog med mig det jag har och använt lite grann som är lite roliga. Som jag tycker är lite, jag sparat bara för eget tyck och bruk. Och första här, det är MRG Gazan som jag har tittat på. Mm, just det. Men det är ju samma som gör det samurajsvärd jag har. Men man ser, det här är ju hand. Istället för gravera så har man huggit in det här mönstret. Och gjort det. Och sen har man ju Gazans lila färg som är specifikt för deras. Just det. Så otroligt schysst gravering där också. Sen är det lite rolig grej. För jag som har sugrör till handleder. Så det, men det, den funkar ju även storleksmässigt sett. Och alltihop. Och sen tycker jag det är lite kul att man kan låsa spännet. Så att man inte... Oh, jävla schysst. Så att det sitter ju verkligen kvar när man använder grejerna. Så den är ju rolig. Mm. Sen har jag ju samma tema på MRG. Det här är den de kallar för Samurai Edition. Där har man ju gjort det här med hammertone. Ja, och jävla snyggt. Så det här mönstret och det som in, det är ju hugget in på samma sätt som de dekorerar Subas för lite annorlunda färgkombination med lite nästan kolfibermönster i tavlan, men det är väl pyramider egentligen, om man tittar noga. Också häftigt, tycker jag. Så att... Coolt. Och fortsätter vi på MRG så är det ju där. Bruce Lee. De har gjort med hans alla tecken i ringen. Ja, det här är ju en riktig favorit alltså. Och sen har man ju Yin och Yang på baksidan på. Mm. Att det här är ju modeller som jag, de tål ju använda så ytan bara. Jag har aldrig fått någon repa. Jag, när jag var, hjälpte grabben och var materialare i hockeyn, jag stod och slipade skridskor och grejer. Det tål ju allting och så att det är kul att använda. Så, sen har jag en som är lite finare vanlig G-Shock. Som de har gjort med, det är ju som lasergraverat, lite kamouflagemönster i och dekorerat med väldigt hög upplösning. Men det här har man ju en som man kallar negativ display. Mm. Så att den är ju mörk istället för ljus i bakgrunden. Ja. Så att den, just. Men jag tycker den är lite tunnare, lättare och går in under jackor och andra. Här är ju så klippt och skuren för att grilla korv. Ja, men vår campingtur här. Det är tufft i det här. Enmanstältet här. Ja, det kommer bli tufft. Men du snarkar väl inte? Det kommer du inte märka. Nej, jag är bakom. Så. Ja, då så.
Men på tal om roliga grejer, det här är ju, det är väl, i och med att det är 40 år. Mm. Det här är ju ursprungsmodellen formmässigt sett, men egentligen ska det ju vara en ljus display, men den har ju IBE signerat till mig. Mm. Och never give up. Det är ju hans lite mantra, om man säger. Mm. Så att den vill jag inte slita på för mycket förband som man sliter av. Nej, men den där får ju, den får stå i vitrinskåpet hemma, nej, bara för att vara cool klocka. Men just att ha den signerad, det från han som uppfann G-chocken, är ju jäkligt coolt, ja, tycker super, jag. Supergrymt. Det är ju lika så han, rock'n'roll-ministern, som jag kallar för Japans Mick Jagger. Mm. Vi blåste ju på och hade en ganska rolig kväll där, men han kunde inte skriva så bra dagen efter. Det var ett japanskt tecken med massa hål i, men han har ju signerat, och det var ju Tanida som var med och åkte lite ribbåt i Stockholms skärgård. Just det. Som uppfann hela tekniken kring Frogman. Mm. Och det är... Vad roligt. En bakisautograf alltså. Ja, precis. Mm. Men det här är ju två roliga klockor, man säger, har de ikoniska modeller som är signerade utav båda skaparna, och det höjer väl inte värdet, men det gör ett personligt minne. Höjer värdet för dig? Ja, precis. Mm. Sen Casio har ju Frogman, det här gjorde man ju ihop med det de kallar för Antarctica Project. Mm. De har hållit på, så att det var väl lite en sån limiterad utgåva de gjorde. Mm. När man har Antarktis på graverat på baksidan. Just det. Den är faktiskt inte annan. Jag är inte så bra på varken simma eller dyka, så att det med, tyckte det var en kul klocka i och med att jag hade den andra från Tanida. Och det här var väl ett riktigt snedköp för mig, men det är en riktig jul. Ja, det är ju jävla, ja, men den är kanon. Gary Glitter och jag. Den, liksom, det. Den måste jag få prova. Ja. Men tekniken med att göra en sån här IP-legering i olika färger är ju, göra i en färg är jätteenkelt. Göra med lite regnbågsfärger, och det är inte alla företag. Det krävs lite. Ja, det här kräver ju sin handled alltså. Det måste man ju säga. Ja, men det är lite... Den är rolig. Ut. Ja, ja, verkligen. Att, det är så mycket blänkande här. Det här kanske. Ja, det är superrolig. Ja, jag som gillar färger, men det... Där fick man. Ja, ja, men alla det är lite... Färger. En riktig pungspark liksom. Ja, verkligen. Håll käften, ja. Kommer jag med. Ja. Jag säger, ja, men det är lite cool färg på knappar och allting. Mm. Och liksom, det här är nog bara japaner som kan få till de här, alla de här färgerna med. Mm. Det är koppar, orange och det är regnbågen. Och sen en jävligt avancerad klocka. Liksom så. Mm. Men jag har ingen glädje av dykfunktionerna själv. Jag tycker bara det är häftigt. Det är superroligt. Sen har jag en lite kostymare från Casio. Ja. Det här säljs ju tyvärr inte i Sverige, och det har vi väl hoppats på för att börja med så småningom. Men de har ju lovat det, så var det klart, och sen kom pandemin och då stoppade de det. Men det här är väl Casios motsvarighet till Seikos, de här Astron-klockorna. Mm. Solcellsdriven, lite tunna GPS och radiosynkad, tunn slimmad i titanium. Så att det är liksom som, lite mer skjorta och slips. Ja, visst. Snygg blå, snygg tavla. Ja. Mm. Sen tycker jag, har de ju lite sådana här saknar jag på flera märken, att man kan justera i låset. Mm. Mikrojustering. Det är så jävla schysst. Det är perfekt när man har grillat korvar och behöver knäppa ut ett pinnhål. Så att... Nice. Ska man snacka lite mer om Casio, så har jag en annan också lite rolig grej. Det får vi väl tacka Mr. Johnson, mest känd från Klocksnack. Han fick tag på den här i Japan hos mig. Big Mac & Company i 50 år. Mm.
Och det är också en sån ikonmodell från Casio. När man har gjort och trycker man på lyset så har man ju Big Mac i urtavlan där inne när man kör backlight. Ja. Svårt att se här på. Det är lite för ljust här ute för det, men den såldes ju aldrig i Sverige den här, men nej. Det här var roligt. Så att en hamburgerklocka som komplement till korven. Det är aldrig fel. Men jag tycker korven ligger bättre i handen än absolut. Big Mac gör. Så. Absolut. Nyttjare med korv också. Ja. Sen har jag en som jag inte ens vet varför jag köpte. Det är också lite roligt. Så att Men vänta, ska vi ta grillan korv till så länge? Det kan vi göra. Ja, så att, vi gör det. Ja, den här, det är Porter. Yoshida Company. Ja. De är väl kända för att göra väskor. Mm. Men de gjorde en sån med ett speciellt armband och lite annan display och det. Men den har jag faktiskt aldrig använt. Nej. Men det var nog jubileum från 1935 till 2020, så att den hade jag faktiskt glömt bort att jag hade köpt. Ja. Men coolt med bandet till det. Ja. Så att den. Och det är ju ett vanligt gummiband med också till den. Och ett litet verktyg för man ska kunna byta det här. Och det. Mm. Men det här är ju, påminner ju väldigt mycket om originalmodellerna. Ja, ta bort det här. Jag har aldrig haft dem på mig. Nej, du behöver inte ta det för det här. Den var cool. Så att, men det är ju ändå en cool modell. Så att det. Får vi se om jag börjar använda den någon gång, så att det kanske blir min nya reseklocka här. Ja, kan ju bli det. När du ska kolla på bergsgorillor. Nej, de har jag sett nu, så att det det får vara. Mm. Sen är det ju lite extra kul i år. Jag menar, 1983, när IB var i farten och uppfann G-chock. Och för 5 år sedan så var det ju 35-årsjubileum. Då släppte de ju 2 lite enklare klassiska modeller och så. Man har inte heller använt så mycket någon enstaka gång så där, men de gillar jag verkligen, och den här, man får den här lite gul. Just det. Gula displayen i den. Just det. Men det är ju 2 coola modeller. Ja, verkligen. Kommer väl aldrig gå liksom ur modet så att det. Nej, schyssta. Sen i år, nu mitt i när vi höll på och stängde Globen-butiken här, så släppte ju Casio sina 40-årsklockor. Ja. För 40 år sedan G-chock kom då, om man säger. Och har man ju gjort en roligt. Rolig box. Ja, riktigt. Så här, känn vilken jävla papperskvalitet. Ja, perfekt. Till och med en liten instruktion här, hur man ska trycka på pappret där för att kunna öppna den så här. Och kryper ut en spindel här. Camping life. Ja. Men det här är ju, det är väl för att hedra minnet utav. Ja. Men den är ju väldigt mycket mer påkostad och också är ju kaxig färg på displayen. Så det här kommer nog bli en. Ja. Jag bara ställde det här hemma, för nu har jag varit snickare och hållit på att montera ner butiken. Så att jag har inte hunnit njuta lite av sommaren. Har inte riktigt varit som vanligt, om man säger fattar. Så att man samlar ju på sig lite skit. Man har hållit på i 34 år på samma lokaler. Och apropå det, så är det många som undrar, vad händer nu med. Ja, vi ligger och håller på och tittar, och vi har ett företag som hjälper oss att leta lokal och vad vi ska inrikta oss på liksom, och så. Tills vidare så har vi sagt att så länge vi har fältöversten så det brinner inte buskarna, och vi har ju vårat urmakeri ligger ju kvar i Globen till sista februari. Mm. Så innan dess måste vi ha någonting. Måste ha det. Ja, det är i alla fall på gång helt enkelt. Ja, och jag har känt så här, nu har hållit på så länge med det här. Så ska man göra någon stor grej till, så är det ju viktigare för mig att det blir riktigt bra. Ja, att det blir rätt. Än att stressa igång någonting och säga. Och det jag har tänkt på lite grann, det är ju så att
det vi har varit väldigt duktiga på, man får vara lite skrytsam. Såklart. Det är ju vårt urmakeri, servicebiten, och vi har ju mycket reservdelar till gamla vintersklockor och sånt, att, men vi har aldrig visat upp det. Ja. Du har ju varit där och filmat lite grann och titta och få se hur det går till. Och, jag har känt så här lite, man är på finare restauranger och äter, och man ser in i köket. Där jobbar kockarna, för de gör det på riktigt. Jag skulle vilja ha ungefär en glasvägg som man har på Forex, där vi ser in i verkstaden. Fan, ja, men det blir coolt. Och det är det spåret som vi jobbar efter. Men då gäller det att hitta lokaler som är anpassningsbara för det. Att vi kan få tvättrum och polerum och själva verkstaden, att det är dammsäkert och så vidare. Och sen ha butiken, och sen kommer jag nog skala ner på antal varumärken. Och jag ser fram emot att komma på invigningen helt enkelt. Ja, ja, hedersgäst. Så att, men det ska bli kul, och sen verkligen få jobba med det som vi tycker är kul att jobba med. Det måste vara roligt att jobba, ja. Ja, och jag älskar att jobba. Och för mig så är inte alla dagar, och det är inte som att gå till jobbet. Jag går ju och pratar med mig själv och klockorna ibland och säger hej, hej. Det är lite som macken. Ja, ja. Och då måste det ju vara varumärken som man tycker är kul, där varumärkena vill jobba med oss också. För att det, är klart. Det har ju varit stora skillnader i de år som jag har jobbat, och ja, men det har varit allt ifrån det här och det här, här ska ni uppfylla för att få ha de här varumärkena, och sen var det ju det här med rån och säkerhet, och sen när man har varit med och hjälpt till att sålt ett varumärke kanske i generationer, eller som Breitling i vårt fall 27-28 år. Ett sånt märke avslutas på 10 minuter med ett samtal där Schweiz har sagt att det är så här. Det är slut nu, ja. Och då ska de skörda själva. Och då är det ju roligare att kanske titta ut, de här fyra varumärkena ska vi jobba med. Och då kan vi säga så här, att Casio, Seiko och som tror jag Sjösandström, det ligger väldigt varmt om hjärtat. Det är ju tre säkra kort. Ja, sen får man väl se vad det kommer mer och vad man får. För jag tror det är svårt att ens få tillåtelse att sälja till så idag. Men om man kunde inrikta sig på japanskt i försäljningen och sen servicebiten runt omkring, det tror jag kan bli ett vårat koncept, om man säger det. Så. Ja, men det blir nog jävligt roligt när butiken är på plats. Ja, det hoppas jag. Så att sen har vi en liten rackare till här som också var 40-årsjubileum som modell här. Trasig låda här, en skaft så grejer. Ja, den smälter vid grillen. Oj. Recrystallized, och så kallar de det för, så att det är lite sån här som... Shit, det här var cool. Ja, det är så lite Södertälje över här. Bara, är det guldbrorsan? Ja. Ja, varför? Varför? Det är så jävla bra. Det här är något för mig. Ja, det här är lite porrigt. Ja. Den där får du glömma här på bordet. Ja, nej, jag ska faktiskt korta in armbanden, för den här är, jag är lite så här... Jag gillar när det glittrar lite. Ja, jag med. Jag tycker det är kanon. Sen det här med Bluetooth och vanliga grejerna. Så att den, ja, den var rolig. Den kommer bli häftig, tror jag. Så att, ja. Sen har jag en annan grej. Jag fick ju utav Casio för länge sedan. Just det. Man undrar vad det är för boxnings... Ja, jag fick ett par... anläggning här borta. Ja, hade de gjort några... Absolut Toughness. Everlast, två handskar. Ja. Och de gjorde ju ett samarbete med Everlast, så de släppte ju en... Den här Choice of Champions. Oj, det blir man ju spännande att se vad det kan vara. Och också lite samma tema som Big Mac-lådan. Men med Everlast-loggan i. Det är en sån, om man vill motionera. Det här skulle kunna bli ett samlarobjekt så småningom. Ja, kanske inte. Så att då, vi får se. Men det är med stegräknare i och väldigt smidig storleksmässigt sätt. Och det ser man ju även på den du har, att man har tagit ner tjockleken. Just det. Då blir det ju smidigt om man ut åker skidor och sånt, få in under jacka och handskar. Och... Ja. Coolt. Och de där tänkte jag, för att du är så jävla rolig, så att
Den där kommer jag inte använda själv, för jag är ingen sån träningsfreak. Som jag, som mig menar. Ja, så den där, tänkte jag, den där får du hitta på något kul här via Svenska klockkanalen. Ja, ja, visst. Som en gåva från mig till världen här. Ja, så. Det tackar vi för. Ja, du, kanske man måste börja boxas. Ja, det är både handskar och klocka då som kommer bli. Sen hur det löser sig så... Ja, jag får hitta på någonting. Ja. Ja, roligt. Så att, blir väl någon sån här klassiker, vilka fina barn här. Får man klappa mamma och sen delar man ut en klocka och sådär så. Ja, vi får se. Ja, fan vad skoj det här var. Den här, vi kikade lite i den här boken. Mm. Kanske vi kolla på den också. Ja. Det var väl lite om tillvägagångssätt. Ja, det är några år sedan när de höll på med sånt här, men det var ganska kul för att det saknas ju mycket då om hur man får utbildning i. Mm. Men det som jag tycker är kul att sitta och titta i sånt här, där man får se lite skisser på hur genomföringar och tekniken är gjord och så när man håller på och konstruerar. Och ja. Det var ju mycket om när Mudmastern kom här i början. Mm. När man ser liksom, de berättar om allting om att det kolfiber i visan för att den ska tåla mer och hur man har de här skruvade kronorna och packningar och man kan titta in i detaljer och sen när de berättar om sitt historien lite grann om olika frogmen och sådana saker och när man liksom lyfter fram och man ser hur genomtänkt alla konstruktioner och grejer är och den här gällen som vi fick se när de släppte, hur den ligger och skyddar urverket för slag och stötar och vibrationer. Och just. Hur man har räfflat knappen för att folk som jobbar kanske som brandmän ute i skogsbränder ska kunna trycka på den med handskarna för att inte halka av att de ska bli hala. Så att det är mycket sånt om man pratar och det saknar jag mycket på många klockmärken idag. Att de har så mycket fina grejer och som de ändå inte talar om konstruktionen, för det är ju sånt här som det är roligt. Många gånger kan ju kunderna mer om sånt här som ni har läst på nätet än vad vi själva får utbildning i och hur man kan tolka olika tecken på man ser på när vädret sjunker och hur man kan spå om det kommer lågtryck att det kanske är dags att slå lägre om man är ute som du och jag kampar så här vilt och grillar korv och. Jag tycker man håller på när de berättar lite om, i de här modellerna så är det kolfiber för att förstärka banden för att de ska bli tåligare. Mm. Hur man har gjort de här kompositbanden och Casios egna gummiblandningar, de kallar för resin. Och så att det här borde ju flera varumärken bli duktigare på och den här är nog 5 år gammal. Mm. Men, det skulle man ju vilja ha mer om teknik och sånt rent allmänt. Ja, men det är lite roligt faktiskt. Det, får man säga lite nörderier? Mm. Folk går ju igång på det. Ja, verkligen. Det är därför vi sitter här. Ja. Ja, fan vad nice. Du, jag har ju börjat sätta upp tältet. Ja. Det går inte så bra. Nej. Ska vi... Trycka in pinnen till. Ska vi gå och kolla? Ja, det gör vi.